att hur ska man få ljudfiler in i Office 365-formulär. Så jag märkte att om man använder det här nytt frågeformulär, så dit kan man lägga in ljudfiler. Åtminstone från YouTube så gjorde jag så här. Nu om jag lägger till en ny och jag ska till exempel sätta dit då valfråga. Så här på det här med bild så kan jag lägga in en video. Och då går jag till exempel min egen kanal då och väljer den här nationalsången som jag har här. Kopierar länken och går tillbaks till formerna. Och jag väljer videon och då kan man klistra in den här länken och då lägger man till. Och frågan gäller till exempel i det här fallet vilken nationalsång. Och då kan man ge alternativ, nu minns jag inte alls vad jag har här. Oj, alternativ 1 ska det inte vara, utan det ska vara till exempel Schweiz, Ryssland och så vidare bortåt. Kanske lägger till ett alternativ så ser det vettigt ut. Så. Och jag tror att om man sen delar det här och gör på samma sätt som med de här formulären så borde det ju funka. Jag ska spela upp lite hur det låter då. No, låter ju relativt vettigt det här. Problemet är bara naturligtvis att du måste få in allt möjligt dit till YouTube. Jag har ju satt en massa nationalsånger dit nu så att om någon är intresserad så det är bara till fråga. Och det där tror jag att det är.